Nu ska vi se hur vi genomför beräkningar då vi vet procentsatsen. Vi tar direkt ett exempel. Hur mycket är 12% av 300 kronor? Det ska vi räkna ut. Det kan vi göra på två olika sätt. Så den första kallar vi metod 1. Ja, vi vet att 12% är det vi valde ut av 300 kronor. 300 kronor är ju allt vi har, det vill säga 100%. Så 100% motsvarar 300 kronor. Ja, då kan vi räkna ut hur mycket motsvarar 1%. Ja, för att få ut 1% så tar vi då det som är 100%, 300 kronor, delar på 100, då får vi 1%. Och 300 kronor delar på 100, det ger oss 3 kronor. Så 1% motsvarar 3 kronor. Ja, men då kan vi räkna ut hur mycket 12% motsvarar. Då tar vi ju 12 multiplicerat med och sen har vi 3 kronor motsvarar 1%. Då tar vi 12 gånger 3, då får vi 12%. Hur mycket det motsvarar? 12 gånger 3 är 36. Så blir alltså 36 kronor. Så 12% av 300 kronor är då 36 kronor. Det var en metod man kan använda sig av. Vi tar en till metod. Den kallar vi för metod 2. Så vi har då 12% av 300 kronor. 12%. Det kan vi skriva i decimalform. Det är 0,12. Och av, det kan vi ersätta med ett multiplikationstecken. Och så har vi 300 kronor. Nu räknar vi 12% av 300 kronor genom att multiplicera 0,12 med 300. Och multiplicera 0,12 med 300 så kommer det bli 36. Och det blir då 36 kronor. Så vi ser att vi får precis samma svar. Två olika metoder. Och den här sista metoden, ja, den får vi ut genom att delen, det vill säga i det här fallet då det vi vill ha ut, är lika med andelen, i det här fallet 100%, multiplicerat med det hela, i det här fallet 300 kronor. Då kan vi räkna ut då hur stor delen är. Och då tar vi några exempel. Första exemplet ser ut på följande sätt. Det tillkommer en skatt på böcker som säljs i butik med 6%. Den skatten kallar man för moms. Så därför står det inklusive moms, ja då har man lagt på den här skatten. Hur stor är skatten på en bok som kostar 250 kronor utan moms? Ja, där kan vi räkna ut då på två olika sätt. Det vi har första metoden, det är då att vi vet hur mycket är 6% av 250 kronor. Ja, 250 kronor är ju allt vi har. Det innebär att det är 100%. Så 100% motsvarar 250 kronor. Och då kan vi räkna ut hur mycket motsvarar då 1%. Ja, då tar vi 250 kronor delat på 100, eftersom 250 kronor är 100%. 250 kronor delat på 100, ja det blir 2,5 kronor. Så 1% motsvarar 2,5 kronor. Och då kan vi räkna ut hur mycket motsvarar då 6%. Ja, då tar vi 6 multiplicerat med hur mycket 1% motsvarar 2,5 kronor. Och så får vi räkna ut vad det blir. 6 multiplicerat med 2,5, det ger oss 15. Och så får vi då i kronor. Så svaret är alltså 15 kronor är då skatten på en bok som kostar 250 kronor. Sen har vi en till metod för att räkna ut det. Om vi ska räkna ut 6% av 250 kronor. 6% skriver vi då i decimalform 0,06. Av ersätter vi med multiplikation. Och sen så tar vi 250 kronor. Och räkna ut det här. 0,06 multiplicerat med 250. Ja, då blir det 15. Och det är hur många kronor vi har. Så det har vi vårt svar. 15 kronor. Och det kan vi då räkna ut på två olika sätt. Vi tar ett till exempel. På en skola finns 28 lärare som är under 35 år. Det utgör 40% av lärarkåren.
hur många lärare finns det på skolan? Här kan vi även använda oss av två metoder. Ta metod 1. I det här fallet vet vi ju inte hur många lärare finns totalt, så vi vet inte vad 100% är. Det är det vi ska träda på. Däremot vet vi att 40% är då 28 stycken lärare. Så 40% motsvarar 28 lärare. Och då kan vi räkna ut hur många procent motsvarar, hur många lärare motsvarar 1%. Ja, 1%, då måste ta 28 delat på 40. 28 delat på 40 är ju då 0,7. Så det är bara att 1% motsvarar 0,7 lärare. Om vi då vet hur många lärare finns totalt på skolan, då har vi ut 100% av alla lärare. Och det är bara att 100% motsvarar att vi tar ju 100 multiplicerat med hur många lärare vi hade på 1%, 0,7 lärare. Och 100 multiplicerat med 0,7, det ger oss 70. Så det finns alltså 70 lärare på skolan. Det var den ena metoden. Sen kan man använda då en till metod, det vi kallar för metod 2. I det här fallet vet vi inte hur många lärare det finns. Men antag att det finns då x antal lärare. Och då ska vi bestämma x. Då vet vi att 40% av alla lärare, det vill säga x, är 28 lärare. Och då kan vi ställa upp det som 40%. Ja, det är 0,40. Multiplicerat med alla lärare, som då är x, är lika med 28. Och det innebär att nu har vi en ekvation att lösa. Så vi ska bestämma x. Då dividerar vi med 0,40 på båda sidorna. Så vi får 28 dividerat med 0,40. Och så får vi räkna ut 28 delat på 0,40. Ja, det kommer ge oss 70. Så anta att det finns x antal lärare. X är 70. Alltså finns det 70 lärare. Då har vi vårt svar. Det finns alltså 70 lärare på skolan. Och det kunde räkna ut med hjälp av våra två metoder. Men i det här fallet förutsätter då den andra metoden att vi kan lösa ekvationen.